Tack så mycket. Tack för att ni alla vill komma och ta tid och lyssna på mig, på oss. Och ni får överseende med att jag är så vansinnigt förkyld, så att om jag snyter mig halva tiden så vet ni vad det beror på att jag är ganska förkyld. Jag ville börja med att säga något. Ja, sådär. Tack så mycket än en gång. Och väldigt roligt att vara tillbaka i Lund. Förstås. Och kul att se också så många studenter, antar jag att det är. Jag ville börja med att säga någonting om den tid som vi lever i. För att det är klart att det är lätt att bli modlös. Och ni vet, Stig Dagerman har sagt att för tider utan hopp finns inget värre fängelse än framtiden. Vi ser runt omkring oss i världen en sorts sönderfallande stater. Vi ser jättestora flyktingströmmar så som vi inte har sett sedan andra världskriget. Vi ser terroristattacker, vi har cyberattacker, vi har alldeles för många krig och konflikter pågående. Och inte bara det, klimatförhandlingarna pågår ju som bäst i Paris med ännu ett osäkert utfall och resultat. Och det är lätt att känna hopplöshet, och utmaningarna är jättemånga. Och då är det viktigt att vi behåller perspektivet och inte heller glömmer allt hoppfullt omkring oss. Därför att den politiska och ekonomiska utvecklingen har ju faktiskt gjort att fler människor än någonsin kan åtnjuta mänskliga rättigheter. Sedan 1974 har över 90 länder gått över till demokrati, och då pratar vi i formell mening. Över tid har antalet avrättningar minskat, fler barn går i skola och människor får bättre vård. 2 miljarder människor har nu tillgång till sanitära faciliteter. Det har skett under de senaste 25 åren. Och ännu fler, 2,6 miljarder människor, har fått tillgång till bättre vatten. Varannan person har numera en mobiltelefon eller tillgång till mobiltelefon. Fattigdomen har halverats. Och om du är en politiskt engagerad kvinna så har dina chanser att komma in i parlamentet dubblerats jämfört med för 20 år sedan. Bor du i Nepal har den tredubblats. Om du är flicka i Sydasien så har du idag lika goda chanser som dina bröder att få gå i skola. Och bor du i Latinamerika så är det fler flickor i klassen än pojkar. Är ni nyblivna föräldrar någonstans i världen så är risken för att barnet ska dö halveras jämfört med 25 år sedan. Och det är ju enorma framsteg som det är viktigt att notera. Sverige har bidragit till den här utvecklingen genom sin utrikespolitik och konkreta insatser inom utvecklingssamarbetet. Och utan vårt och andras gemensamma engagemang så skulle den här globala utvecklingen inte ha kommit lika långt eller gått lika snabbt, vare sig det gäller kampen mot dödsstraff eller arbetet för utbildning, demokrati och inte minst kvinnors rättigheter. Vårt gemensamma engagemang är särskilt centralt i dagens läge där auktoritära regimer har fått ökat inflytande, där det demokratiska utrymmet samtidigt minskar och de universella rättigheterna begränsas. Människor som protesterar mot diskriminering för sin sexuella läggning i Nigeria tystas ner. Aktivister som kämpar mot miljöförstöring och tvångsförflyttningar i Kambodja eller Colombia hotas. Journalister som avslöjar maktmissbruk i Ryssland, liksom sekulära bloggare i Bangladesh, mördas för sina åsikters skull. Och kvinnorättskämpar i Irak och runt om i världen utsätts för politisk förföljelse. Det har uppstått ett begrepp för det här, fem defenders, som alltså försvarar kvinnors rättigheter och som nu upplever ett väldigt tryck och väldig förföljelse. Lagar som begränsar eller förbjuder civilsamhällesorganisationer har spridit sig över världen, och yttrandefriheten på internet har minskat för femte året i rad.
Auktoritära stater är inte det enda problemet. Även icke-statliga aktörer som ISIS, Daesh eller andra religiösa extremister hävdar ju aggressivt att de mänskliga rättigheterna inte gäller. Eller att det är ett påfund, ett europeiskt påfund som inte behöver gälla i andra delar av världen. Om vi tittar på historien då, ni känner den här väl antar jag, ni som sitter här, men efter ett av de mest förödande krigen som mänskligheten har sett så antogs den allmänna förklaringen om mänskliga rättigheter den 10 december 1948. Och den slog fast alla människors lika värde, tre grundvalar för frihet, rättvisa och fred i världen identifierades. Mänskliga rättigheter, demokrati och mänskligheter och rättsstatens principer. Och den allmänna förklaringen konstaterar att, och jag citerar, eftersom det är väsentligt för att människorna inte som sista utväg ska tvingas att tillgripa uppror mot tyranni och förtryck, att de mänskliga rättigheterna skyddas genom rättsstatens principer. Och den säger också att folkets vilja ska utgöra grundvalen för statsmakternas myndighet. Folkviljan ska uttryckas i periodiska och verkliga val som ska genomföras med tillämpning av allmän och lika rösträtt och hemlig röstning eller ett likvärdigt fritt röstförfarande. Och de här orden skapade ju värdegrunden för en söndersliten värld och är mer relevanta än någonsin. Och det är ju det som inspirerar oss när vi lägger fast färdriktningen för vårt framtida arbete med de här frågorna. Från regeringens sida så kommer vi under nästa år, och vi hoppas att det ska bli i början av året, att lämna en skrivelse om mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer till riksdagen. Och den blir vår värderingskompass kan man säga, och den ska också göra synligt våra verktyg för att nå dit. Och vi är mitt inne i det arbetet. Vi pratar med civilsamhällesorganisationer, forskare, vi pratar med våra utlandsmyndigheter. Vi analyserar utmaningarna och vi bedömer också vad Sverige kan göra bäst nytta på för områden och i vilka frågor. Och vi ska se mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer som en helhet där varje del förstås är beroende av de båda andra. Så vad ska vi då göra? Och hur ska vi göra det? Låt oss börja med hur. Sverige ska vara en stark röst. Stå upp för, försvara och främja mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer i hela utrikespolitiken. Och tänk då på att det innebär också att det blir kontroversiellt ibland. Det innebär just det, att det ibland inte handlar så mycket faktiskt om diplomatisk språkbruk, utan om att man utmanar de krafter som inte tycker om att höra sanningar om demokrati och om mänskliga rättigheter, som blir provocerade av vad vi säger. Så det gäller också att tåla att det blåser, och det gäller att hålla fast vid vad som är det allra viktigaste. Och jag har skrivit i min anteckningsbok långt tidigare, redan för ett år sedan, att det kanske är när det kostar på som man känner också att man har värderingar. Det är då man vet att man har starka värderingar. Men det här kan vi återkomma till. Människor över hela världen som kämpar för sina och andras rättigheter utgör ett stort hopp för framtiden, och de ska inte stå ensamma. Och det tänker jag ofta när man får tillfälle som jag får att träffa kämpar för frihetskämpar och de som arbetar för en demokratisk utveckling i sina länder och gör det i motvind eller har suttit i fängelse och är frigivna och kommer och kan träffa mig och andra, så är ju det här att känna att jag är inte ensam. Det är någon annan som ser vad vi går igenom, som tänker på oss, som fortsätter att minnas oss och faktiskt också stötta oss på olika sätt politiskt. Så Sverige ska inte låta de här kämparna
stå ensamma. Nätverk och allianser är förstås viktigare än någonsin, och vi måste arbeta med andra stater, med politiska aktörer, med företag, med civila samhället, med stiftelser och enskilda individer också. Och vi ska bli bättre på att samverka med många aktörer i breda allianser. Och då är det mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer som ska vara en prioriterad fråga också i utvecklingssamarbetet, i det bistånd som vi ger. Och då behöver det här stödet bli mer flexibelt och dynamiskt och anpassat också till det nya omvärldsläget. Och vi måste våga ta risker ibland, precis som de modiga människor och rörelser som vi stöder. Framsteg kan ju vara att en röst finns kvar. Och vi ska skapa utrymme för att agera snabbt och att också göra riktade insatser. Vi kan och ska göra skillnad i enskilda länder. Och regeringens rapporter om situationen för de mänskliga rättigheterna i världens länder ska inkluderas till att också omfatta demokrati och rättsstatens principer. Vi ska vässa våra verktyg. Vi ska söka arbeta mer strategiskt och driva frågor i rätt forum. Vi ska skapa plattformar för samarbete med olika aktörer där vi tillsammans driver frågorna också internationella system. Globala forum som FN och utvecklingsbankerna, EU och regionala organisationer som OSSE, Europarådet och Afrikanska unionen, specialiserade samarbeten som Community of Democracies och IDEA är ju alla viktiga arenor i det här arbetet. Vad ska vi då göra? Om det där var hur, att bygga allianser, jobba mer med olika aktörer. Vad är det vi ska göra? Några saker är givna. Därför att som ni vet så driver vi en feministisk utrikespolitik. Uppfyllandet av alla kvinnors och flickors mänskliga rättigheter är centralt och en förutsättning för demokratin och för rättsstatens principer. Och det är också en förutsättning för hållbar fred och säkerhet. Därför att jämställda samhällen löper mindre risk att drabbas av våld och konflikt. Och de utmaningarna kräver att vi jobbar på flera fronter. Det här är långt ifrån givet, och titta idag när man rapporterar om fredsförhandlingar i Libyen, i Mali, Syrien förhoppningsvis, att det också ska komma upp och bli en ordentlig process. Var är kvinnorna? Ofta får de ha sidoevenemang eller komma in efteråt eller ha separata fredskonferenser där kvinnors röster hörs. Och det här måste vi förstås ändra på. Redan för 15 år sedan antog FN resolution 1325 som angav att kvinnor och män har olika kompletterande roller att spela i både krigs- och fredstider. Och att kvinnorna är viktiga som aktörer för hållbar fred. Och vi vet också att om kvinnor är med i fredsförhandlingar så kommer det ofta upp fler alternativ på bordet. Diskussionerna brukar bli bredare. Och freden blir hållbarare. Så den forskning som har gjorts på fredsavtal som har skrivits under också av kvinnor visar att det är en mycket större chans att det blir en hållbar fred om kvinnor är med. Men det är långt ifrån givet. Än idag så måste vi kämpa för att se till att kvinnorna finns med. Vi ska bekämpa kränkningar, våld och förtryck som kvinnor utsätts för över hela världen. Och vi ska arbeta för kvinnors politiska och ekonomiska deltagande och inflytande. Och vi ska vara en ledande förkämpe för alla människors sexuella och reproduktiva hälsa och rättigheter. Så det är ett av de prioriterade områden som vi har i vår handlingsplan för den feministiska utrikespolitiken. Vi ska också stå upp och främja demokratiska institutioner och processer. Både partier och parlament och andra demokratiska institutioner är svaga i många länder. Samtidigt så är de ju helt avgörande för att kanalisera människors intressen och lösa politiska åsiktsskillnader på fredlig väg. Och därför måste de stärkas. Så i tider när demokratin utmanas och ifrågasätts som samhällsmodell så finns det ett ökat behov av att fördjupa våra kunskaper om demokratins betydelse och helt nya sätt också att stärka valprocesser
med integritet. För varje val som manipuleras och missbrukas eller där det är för mycket pengar inblandade så riskerar ordet demokrati att hamna i vanrykte. Så vi måste också värna demokratins betydelse. Och det är en debatt som jag önskar också kanske att en ung generation vill ta upp och prata om hur ska demokratin fungera i vårt moderna samhälle. Hur ska vi värna dess verkliga betydelse? Vi säger också att vi på bred front ska stärka rättsstaten därför att vi vet att det är avgörande för att upprätthålla mänskliga rättigheter, för icke-diskriminering och för tillgång till rättvisa. Anständiga stater är rättsstater. Det garanterar ju tillgång till ID-handlingar, utbildning och sjukvården, oberoende och fri mediebevakning, regler kring företagande. Allt det där som vi tar för givet och som utmärker också väl fungerande samhällen. Rättsstaten är också avgörande när det gäller att bekämpa korruption. Och det har vi ju sett i ett antal av de länder som nu är kandidatländer till EU. Hur korruptionen undergräver tilliten i ett samhälle, hur det undergräver möjligheten att göra reformer. Och förstås hur det förstör förtroendet för politiska företrädare. Och Ukraina kämpar ju väldigt hårt nu att välja sin egen europeiska väg. Och i det ingår att göra reformer så att man också kommer till rätta med korruptionen. Och det är det vardagskorruptionen som kanske blir något av det svåraste. Därför att du ska betala till alla du träffar, inklusive polisen. Nu har man fått hjälp med det. Man har fått hjälp med att till exempel betala trafikpolisen ordentliga löner. Se till att de har bra fordon, att de respekteras, att de inte måste leva av att ta emot mutor. Och då blir det plötsligt en helt annan status och en helt annan respekt för den uppgiften i samhället. Och det gäller ju förstås på alla andra områden också. Du kommer inte att få god hälso- och sjukvård om du inte kan betala under bordet. Om du inte kan muta dig in eller betala lite extra. Och det är klart att det här förstör ett samhällssystem och tilliten till ett samhällssystem. Och blir också väldigt svårt att bekämpa när det har satt sig i alla samhällets olika delar. Så då måste man arbeta med normer, för det handlar ju också om att man ska veta som medborgare, vad har jag rätt att kräva eller kan jag säga nej? Ska jag inte betala en muta här? Ska jag försöka att vara rättskaffens? Institutionerna och metoderna för att stärka rättsstaten och bekämpa korruptionen är jätteviktigt. Jag kan berätta en anekdot, men när vi flyttade till Sri Lanka så hade vi med oss en box med egna personliga saker. Och det här skulle hämtas ut i hamnen. Så min man åkte dit och så såg han att det stod en stor skylt. Vi tar inte mutor. Och så det The Anti-Bribery Committee eller Commission, vad det heter. Så här tar vi inte emot mutor. Men han förstod ju att det var enda sättet att få ut den där lådan. Och då bestämde han sig för att han satte sig under den där skylten. Han drog fram stolen och så satte han sig under den där skylten. Och så sa han, ja, så pekade han bara på skylten. Så fort de kom fram och ville ha någonting av honom så pekade han på skylten. Han hade sitt formulär och lämnade fram det men vägrade ge någonting annat. Och varje gång så pekade han på skylten. Han satt där hela dagen. Alltså han var så envis att han tänkte, jag åker inte hem utan lådan och jag tänker heller inte betala några mutor. Så att han satt där till någon gång 8-9 på kvällen och då blev de väl trött på honom. Så att då skickade de iväg honom med lådan och utan att ha krävt honom på mer pengar. Men så det handlar ju om just detta. Att det förutsätts att du ska ha mer lite extra pengar, det enda sättet att få ut din låda. Och det är klart, vilka drabbas också mest av detta? Jo, de som inte har några pengar, de som inte heller kan stå på sig och som är helt utlämnade till ett system. Sverige ska bekämpa diskriminering i alla dess former, oavsett på vilken grund det sker. Religion, etnicitet, kön, sexuell läggning, funktionsnedsättning eller tillhörighet till minoritet. Och urfolks rättigheter ska försvaras.
HBTQ-personers rättigheter har stärkts på många håll, till exempel om giftermål och adoptionsrätt, men diskriminering och våld mot HBTQ-personer är en av vår tids stora utmaningar och måste motverkas, och det ser ni i nyheterna då och då, hur, vilka uttryck det här tar sig. Barnrättsperspektivet måste stärkas. Alla barn ska ha rätt till namn, identitet och medborgarskap. Och jag vet inte om ni känner till den siffran, men idag registreras endast 1 av 3 barn vid födseln. I många länder sker ju inte det därför att man tycker att flickor behöver man inte registrera. Då måste de ju gå i skolan och måste ha hälso- och sjukvård och sådär. Så flickor blir ju oftare aldrig registrerade. De finns helt enkelt inte. Och jag såg någon siffra att man tror att det är 150 miljoner barn runt om som inte, och en större del flickor som aldrig ens registreras. Och rätten till identitet är nyckeln till så många rättigheter. Fattigdom som en följd av diskriminering är i sig en kränkning av mänskliga rättigheter, och de ekonomiska och sociala rättigheterna ska stärkas. Det är ett stort framsteg och hopp att FN:s medlemsländer nu har enats om en ny gemensam dagordning för hållbar utveckling, inklusive 17 nya globala mål. Och det här genomförandet av 2030-agendan, som den kallas, för hållbar utveckling, och uppfyllandet av de här nya målen, det kommer ju att vara avgörande för åtnjutande av många rättigheter, och Sverige ska bidra till det arbetet. Sverige ska försvara människors möjligheter också att verka för sina rättigheter och ställa krav på både företag och staters ansvar. Det gäller ju arbetsförhållanden, rätten att organisera sig, rätten till mark- och naturresurser. Och riksdagen beslutade igår faktiskt om en skrivelse om hållbart företagande. Eller regeringen beslutade igår om en skrivelse som ska gå till riksdagen om hållbart företagande. Sverige ska också värna och stärka principen om skyldigheten att skydda. Inte minst när det gäller förebyggande av konflikter. Inte enbart konflikter mellan stater, utan vi ska hjälpa till att förebygga massövergrepp av icke-statliga aktörer och skydda civila. Och där är ansvarsutkrävandet en hörnsten. När stater inte själva klarar det här ansvarsutkrävandet, då är det ju den internationella brottmålsdomstolen som är avgörande. Vi måste också arbeta med några av dagens, och jag vill avsluta med det, några av dagens utmaningar på ett strategiskt och nytt sätt. Och jag vill lyfta fram 2 av de områden där vi ser behov av särskilda satsningar. Och det första är att vidga det demokratiska utrymmet. Därför att i en tid när den här grunden för mänskliga rättigheter utmanas, när fria röster fängslas och när sociala rörelser förbjuds, då behövs det särskilda insatser. Vissa värden och rättigheter måste försvaras, alldeles speciellt yttrande-, förenings- och församlingsfriheten är centrala. Och jag vill se att Sverige gör en särskild insats för att värna åsikts- och yttrandefriheten, liksom civilsamhällets och politiska rörelsers möjligheter att existera och verka. Och oavsett om en människa kämpar för religionsfrihet, kämpar mot korruption, driver markfrågor eller jobbar för HBTQ-personers rättigheter, så ska Sverige kämpa för deras rätt att göra sin röst hörd. Och de modiga människor som vågar yttra sig och driva frågor är centrala för att motverka kränkningar av mänskliga rättigheter. I en digitaliserad värld så tar sig det här engagemanget nya former. Och där vill vi ligga i framkant för att förstå och stärka nya former för civilt och politiskt engagemang. Medielandskapet förvandlas ju i en rasande fart, och oberoende nyhets- och opinionsbildning är avgörande för att man ska kunna hålla sig informerad och kunna utöva sina demokratiska rättigheter. Och journalister och andra medieaktörers säkerhet ska stärkas. Och det gäller ju också rätten att uttryckas genom litteratur, film, musik och konst. Det här är grundvalarna för öppna samhällen, att man kan yttra sig, organisera sig och driva sina intressen. Och det är så vår demokrati och vår välfärd har byggts upp i det här landet. Så är det just med de verktygen. Så vi behöver stärka aktivister genom nätverk och ökat skydd.
Och vi vill ha en bättre stöd till människorättsförsvarare. Och också agera snabbare och mer samfällt när utvecklingen vänder till det sämre. Så vi tänker ta fram en handbok för arbetet med att främja de värden som ligger till grund för de universella rättigheterna. Och det andra och sista är ju ett ökat fokus på Europa och närområdet. För att i Lissabonfördraget läggs den här europeiska värdegrunden fast. Människans värdighet, frihet, demokrati, jämlikhet, rättsstaten och respekt för de mänskliga rättigheterna, inklusive rättigheter för personer som tillhör minoriteter. Den här värdegrunden måste vi värna i Europa och i närområdet. Men utmaningarna är just nu jättestora. I Ryssland pressas civilsamhället tillbaka och yttrandefriheten inskränks allt mer. Och det här har också indirekt en inverkan på MR-situationen i Rysslands grannländer och faktiskt i förlängningen på hela Europa. Den ryska propagandan som har en maskin som just nu går på högvarv, så riskeras en hel generation förvägras möjligheten att fritt bilda sig egna uppfattningar. Och det här kan alla intyga som kan Ryssland och bor i Ryssland och har varit med om utvecklingen. Så Europa och närområdet måste vara ett starkt fäste för mänskliga rättigheter, för demokrati och rättsstatens principer. Och där behöver vi lyfta vikten av rättsväsendets oberoende i Europa och verka för kraftfulla tag mot diskriminering av personer som tillhör minoriteter. Och jag träffade tatarernas ledare, krimtatarernas ledare. Och det är ju en förfärlig historia som han berättar, där det helt godtyckligt kan utfärdas regler som gäller dem. Man måste ha speciella pass, man kan inte tala sitt språk, eller man fördrivs plötsligt från ställen där man bor, och somliga bara försvinner och de får aldrig reda på var människorna har tagit vägen. Och det ena mer utstuderat än det andra. Och det här är förstås helt oacceptabelt i Europa. Så vi måste försvara från svensk sida MR-försvarare, modiga politiker, journalister, civilsamhället i Europa och dess närområde. Och vi har faktiskt spelat en viktig roll vid etablerandet av två organisationer som är sådana som arbetar för demokratiska krafter. European Endowment for Democracy och Prague Civil Society Center. Och här blir då utbildning och utbyten och breda samhällskontakter mellan länderna i Europa och närområdet allt viktigare. Vi vet ju inte vad som väntar runt hörnet. Det kan vara lösningar på långvariga konflikter och demokratiska öppningar. Det kan vara mer repression och mer flyktingströmmar. Men vi vet en sak, det är att vi befinner oss inte längre i en värld som ligger utanför Sverige. Omvärlden är mitt ibland oss. Och det vi planterar idag, det formar vårt eget öde och det formar våra barns framtid. Det är på riktigt. Och jag hoppas att också ni sår ett frö varje dag. Jag har sagt till mina medarbetare på UD att nu krävs det både mod och tålamod av oss allihop. Man behöver lära sig något nytt. Man kan gå med i en förening. Man kan göra en god handling. Man kan ta strid mot ett grundlöst påstående på sociala medier. Och efter vintern kommer sommaren, även om inte mycket till vinter. Men efter den kommer sommaren, och då gäller det nog att ha planterat i tid. Tack för att ni har lyssnat så länge. Thank you.